Ja, du tog en helt annan väg. Tog du den vägen? Jag kommer över. Ja. Jag kommer över. Sen kom trädet. Va? Sen kom ett träd. Nej, jag satt inte på hojen längre. Fan, jag missade. Du skulle sagt till så han filma. Ja, fan, jag visste inte om att jag skulle göra en flygtur. Nej. Jag kommer ner till dig. Dagens skörd blev en backspegel.